måste lugna. Kom hit, Lotta. Vad heter hunden? Lotta. Lotta? Ja, Lotta är gammal svenska namnet. Gammal svensk by vid floden Dnieper. Vyn är hisnande vacker och hisnande är också historien. De första svenskarna kom 1781 från den då svenska ön Dagö utanför Estland. Men på grund av oron under Sovjettidens första år på 20-talet organiserades en räddningsaktion av den dåvarande ärkebiskopen Nathan Söderblom. 800 svenskättlingar kom till Sverige. En av dem var Maria Norberg. Var är du född någonstans? I Sverige. Är du född i Sverige? I Småland, på Småland. I Småland? Ja. Men mottagandet var kyligt och många av svenskättlingarna flyttade tillbaka redan efter några år. Bara för att hamna mitt i Stalintidens tvångskollektiviseringar och omfattande hungersnöd. Det var inga, här var ingenting det geta vi. Vilket det var hungersnö. Min pappa blev där till hungersnö. Systra blev där till hungersnö. De dog? Ja. För de som överlevde kom nästa prövning under andra världskriget. Efter tyskarnas ockupation återvände ryssarna 1943 och svenskarna jagades på flykten. Då de jagade ut oss här så var vi 9 månader var vi i Polen. Och så från Polen måste vi åka åt Tyskland som jag sa före det. De kom tillbaka 1945. Hur såg det ut här i byn när ni kom tillbaka från Tyskland? Här var, då vi kom tillbaka, så var här mejerstuar sönder som helar. Det var sönder? Sönderslagen, ja. Nå krig var då här. Idag, nästan 70 år senare, firas fortfarande gudstjänst, men inte i den kyrka som stod klar 1885 och som byggdes med hjälp av pengar insamlade i Sverige, utan i den tyska lutheranska. Och även om inkomsterna är små, arbetslösheten omfattande och framtiden oviss, är anspråken blygsamma. Så här har min styr och här min kläder och jag... Där var ingenting mer. Du behöver inget mer? Behöver ingenting. Maria Norberg har fött 5 barn. Maken Nils dog för 4 år sedan. Och efter ett strävsamt liv med våldsamma och dramatiska kast betraktar hon den ryska ockupationen av Krim, ett 10-tal svenska mil härifrån, med ett visst historiskt lugn. Nu är det åter problem. Kanske jagde mig ut oss åter härifrån. Är du rädd för det? Nej, jag är inte rädd. Låt dem göra vad de vill. Härifrån går jag ingen ställ med er. Tror du att ryssarna kommer att komma hit nu? Här släpp de dem inte. Ni kommer inte släppa in dem? Nej. Här är det bra med folk som de är bara för Ukraina. Och de släpp dem inte till så nästa kommer det ingen.